One man, one woman, one destiny. Käften. Tjena alla solskenare! Välkommen tillbaka med Himmeljord med Jonathan och... Anders. Och idag har vi med oss en ytterligare gäst. Ja, gäst. Vem är du? Mikael. Tja. Mikael. Jo. Känns bra att vara här. Nej. Vad gillar du för att göra för något, Mikael? Då är vi två. Har du någon hobby? Jag spelar mycket data. Dataspel alltså? Ja. Då är vi två. Ja, då är vi tre. Då är vi tre! Ska vi ha trekant kanske? Nej. Nej. Det ska vi inte. Vad brukar du spela för spel då? Ja, spelat mycket Dark Souls. Dark Souls? Dark Souls! Ja, det är ett nice. Väldigt, väldigt komplicerat spel. Ja, jag är faktiskt också en Dark Soulare. Men nu ser ni, pojkar och flickor, nu ska vi hoppa vidare till vad vi brukar börja med. Headlines, headlines, här kommer headlines, uppe och nere, mellan himmel och jord. Yeah! En porrfilm ska spelas in i rymden. En porrfilm, ska du vara med den då? Nej, det ska jag inte. Du kanske skulle passa? Alltså, jag hade inte tackat nej, men alltså... Men då tackar du alltså jag då? Alltså, de har inte erbjudit mig rollen, men... Det vet inte jag, du kanske blir sen provad i röven. Varför? Varför så fort... Varför, det vet inte så jag. Så fort det är något relaterat till rymden, du bara, du blir provad. Det får du fråga aliensna. Du vill bli provad. Gillar du aliens, Mikael? Alltså, jag har aldrig mött dem, så... Vill du bli provad? Nej, tack. Okej. Okay. Nu har du mött någon som blivit provad. Ja. Yeah. Nej, men man har startat i alla fall en Kickstarter-kampanj för att få detta till att bli verklighet. Så att folk kan donera pengar till att stödja den här porrfilmen. Probe. Försökning. Så det är i alla fall två porrstjärnor som ska skickas upp i atmosfären och ha sex. Anders. Ändå. Och det är inte jag. Och det är inte Jonathan. Kan vara Mikael. Nej, inte jag. Nej. Nu försvarar jag mig nästan där. Det är Anders. Ja, ni får inte avslöja sånt där. Nej, okej då. Eller vadå, att du ska vara med? Ja, man kan ge som mest $150,000 som enskild person. Och då får man allt möjligt som typ... Ja, man får träffa skådisarna och man får en fin väska som det står Pornhub på. Det är Pornhub. Pornhub. Ja, det är Pornhub som har den här kampanjen. Och så då. Finns det en flik som det står Anders ja, på. Precis. Ja. Varför säger du mitt efternamn? För att det står Bot Probe efteråt. Då måste veta hela namnet för att kunna söka på det. Nej. Inte vitt. Integritet. Integritet. Skitsamma. Det är Pornhub som... anordnar det här åt dem. Det är en schysst sida. Eller vad tycker du, Jonathan? Oh, probing time! Ja då, Anders. Man klär sig som en polis för att rädda sin vän från fängelset. Okej. Okay. Tanken är väl god, men det är väl fett olagligt. Ja, men vad fan tror du? Varför tror du att vi räddar från fängelse för? Alltså, okej. Frågor uppstår. Lyckades han? Nej, han blev fångatagen och fick sitta 5 dagar i fängelse. Wow, fem dagar. Då hinner man bli probad. Ja, det hinner han. I duschen. De gjorde det på dig på en timme. Varför ska du alltid dra mig in i probe? Ja, det var du som nämnde probe. Ja, men jag vill inte bli probad. Parabolad. Parabolad. Jo. Då kanske probar han med. Med 5 dagar. Probe-episode! Sponserad av aliensprobe.com. Ja. Ja, 5 dagar är inte allt för mycket. Nej. Det tyckte jag var ganska snällt straff. Med probe avslut. Jag vill inte prata mer om probe alltså. Nej. Och vi säger rent hypotetiskt. Om jag hade suttit i fängelse, hade ni klätt ut er till polisen för att hämta mig? Jag hade inte klätt ut mig till polisen. Jag hade klätt ut mig till Michael Jackson istället. Hur hade det fått ut mig? Jag vet inte, han är känd. Han är spöke också, alla hade sprungit härifrån. Utan typ, de var skiträdda. Mikael, hade du klätt ut dig till polis för att hämta mig? Varför just polis? Ja, vad skulle du annars klä ut dig till? Han skulle ju kunna ta till brandman eller något.
Du hade typ sprungit in där, det brinner, det brinner, eller vadå? Ja, precis. Okay. Nej, men man kan ju liksom aktivera larmet och så liksom, så öppnar de alla cellen. Ja, och... ah, inte långsökt. Det är bättre än Jonathans. Ja, men, bättre än Jonathans sirén i alla fall. Det är ganska smart. Det brinner, då alla försvinner. Får ju inte låta dem brinna inne, så... Nej, men då det är sant. Ja, fan, det är smart ju. Vänta, vet nästa gång, vilket land var det här i? Var det USA? Kina. Kina. Ja. Kina. De kanske låter sina... Ja, det kan man faktiskt göra. De kanske låter sina brinna. En man ifrån Thailand gnider eldmyror emot sina kronjuveler. If you know what I mean. Pungen! Ja, bland annat. Och det finns en liten fin video på det. Jag vet inte om vi ska visa den, för den är lite grann... Den är lite... Det är lite censurvarning och vi... Ja, det... Du kan länka den till dem. Vi länkar den för dem som känner att nej, men det är lugnt. Jag klarar av att titta på det. Vi kan säga att smärtan var nog rätt så obeskrivlig och man kan ju ifrågasätta varför. Ja, jag tänkte precis fråga det. Liksom varför? varför förtäljer inte historien? Man tror att det hade något med att göra att han ville skapa en video som gav många views eller någonting. Ja, okej. Okay. Så att, då, det var därför han tog på pungen alltså? Ja, var skulle han annars ta dem? För att få views. I räva? Alltså ja, det funkar ju det med. Det, varför inte? Alltså då för eldmyr i räva. Alltså. Eld i baken! Nu! Yeah, sure. Why not? Skulle ni köra upp eld... Om jag skulle köpa eldmyr i röven? Nej, inte i röven. Men ja, det så kanske har varit en trevligt. Om vi säger så som lite han gjorde. För att få views... Ja, men, ja, nej, men det är ganska lindrigt ändå. Jag hade nog kört upp en... Jag vill gärna se dig försöka. En dolk i röven istället. Va? Eller en probe. Du, Anders, jag kommer tänka på det. Du ser som Larry King i de där hängslarna och skjortan. Eller den där t-shirten. Tack så mycket. Då saknas bara rynklarna också. Tack så mycket. Ja, rent teoretiskt sa han att du är rynkfri. Så... Ja, okej. Okay. Jag får ta det som en komplimang. Ja. Tack så mycket, Jonathan. Varsågod. Ja, du Anders, jag såg en liten sak på internet om att manlig hårborttagningsgelé från Wheat, WEET, eller hur fan stavet, skitsamma. Vit. Att det skulle vara mer, att det skulle göra ondare att använda det som hårborttagningsmedel än att för brudar att föda barn. Men tänk vad ont det gör att föda barn, så måste jag göra jävlusiskt ont att ta bort håret med det medlet. Vad fan är det i? Arsenik höll jag på att säga. Arsenik. Typ såhär svavelsyra. Ja, men typ. Nej, jag vill inte ha hår längre, så bara häller syra på. Ja, jag tror du förrätter mer. Om du använder syra så tror jag att du förrätter bort lite mer hår. Ja, jag tror det också faktiskt. Jag tror det är typ ignorera håret och det går direkt på, huden. Ja, det ignorerar håret bara för att det var hela Anders så ligger håret kvar och bara kvar. Eller det sitter så här kvar liksom. Ja, jag har fortfarande snygg frisyr. Ja, precis, fast det är skelett och ditt kött är borta. Ja, men så länge jag har snygg frisyr så gör det ingenting. Ditt hår ligger som en hög. Nej, men håret är ju kvar, det ignorerar ju håret och går... Ja, men själva hårsäcken är också borta. Alltså själva håret är kvar, det ligger en hög. Du är en hårsäck. Så kommer typ en turk och tar upp håret och säljer som peruk sen. Lucasfilm. Lucas har gjort det här. Nej, jag vet inte. Lucasfilm. Kuklus Klan-film. Åh, känner igen musiken. Känner ni nostalgin vibrera genom era... Ja, vad sa du? Jag känner ingenting. Okej. Okay. Jag känner ingen. Seriöst. Det där var faktiskt coolt. Nej. Det där med skeppet i bakgrunden. The force is strong in my family. The force is strong in my family. The force is strong in my family. Jag fick faktiskt lite sån nostalgirysning nu. Bara för att... Fick du det? Ja, när jag såg det där. Nej. Och det där. Kan du inte få. Ja, har du dit du? Typ Stars vattenskalle. My sister. Din syster. Din syster. You have that power too. Nej. This Christmas. Kommer inte förrän i jul. Jag trodde det skulle komma i sommar eller någonting.
dig. Explosions. Ja, vilken del var det här nu då? Det är ju nästa del. Nästa del, ja, du håller inte klart vilken del det är heller. Den sjunde. Det är ju fortsättning på den typ urgamla. Den sjunde delen. Borde det väl bli, eller? För de gamla är ju de som... Ja, men det är ju sex filmer totalt, så det blir det här är ju sjunde delen. Ja. De gjorde alltså... De gamla är ju den sista också, så... Då blir det rätt kronologiska. Kör igen! Ja, men om du tänker på det, Chewbacca, det blir alltså tugga baken. Chewbacca. Det var Star Wars, episod 7. Är vi exalterade? Ja, ja. Jag är exalterad. Nej, det är inte jag. Mikael är exalterad. Ja. Ja. Nej, du... Vi ska gå på den, han och jag. Du har typ hyper. Och du får inte följa med. Du har hyperballe. Ja, det är ett sätt att beskriva det faktiskt. Den kommer i alla fall i jul. Jul? December. Ja, men det är kul. Så att... Det kan bli lite strul också. Ta lite lång tid att vänta på, men ja, den som väntar på något gott. Det kommer jul, det kan bli strul, men det kan också bli lite kul. För att, ja, nej. Ja, de släpper den lagom till att ge som julklapp. Ja, sant faktiskt. Så, jag menar det. Men saker. Om den är dålig så blir man ju ledsen också. Vi har varit med på tomtens snälllista. Nej, inte du, Jonathan. Faktiskt inte. Vet du det? Jag är tomten. Jag är kompis med tomten. Är du kompis med Tompa? Ja, visst. Då är jag på skaren. Nej, det är du som är Ass Proburn. Men om vi ska ta en verdict på den här trailern utifrån vad vi såg. Okej. Okay. Så ska jag nog säga att jag, utifrån vad jag såg så... Today's verdict. Det var mycket nostalgi kände jag. De visade väldigt mycket som var från det gamla och jag kände det så här... Så att jag ger den en... Jag får vara lite kritisk också, typ 8,5. Och det är högt för att vara jag. 8,5. 8,5 är jag. Av 10. 8. En enkel 8. Du då, Mikkel? Min young padawan. Vad har du att säga, Mikkel? Trams. Tråkigt. Eller ut kanske. Tryck ut det ur munhåla. Nu ska du inte stressa honom här. Jag ger den nog en 8. En 8? Ja. Mm. Det var också en 8 då. Det blir dubbel 8. Ja, det är 8,5. 88, 8. Han var lite mer generös än det. Det var generösare. Det blir 16,5 sammanlagt. Ja, det var generösare. Jag var lite generösare. Jag generös. Det var liksom den det var den extra hypen som la till den där halvan liksom. Vad ska jag ge då? Det var nostalgin för som gav det mesta där faktiskt. Ja, jag kände att det var det de byggde hela trailern på. Faktiskt liksom musiken, masken, droiden. Ja, egentligen visar de Ford. Inte mycket. De visar ju bara att det återkommer. Ja. Ja. De visar en black eye och en... Någon brud. Ja, men min verdict då. Det var Star Wars. Och det ser likadant ut. Och... ja, vad som man annars går på förutom... på nostalgi. Ja, för du har väl också... Det ser likadant ut. 6 av 10. 6, okej. Okay. 6 av 10. Men du har ingen nostalgi för Star Wars alltså? Ja, det är lite sexigt är det ju, så att man måste ge ändå 6 av 10. Ja, okej. Ja. Lite sexigt. Idag kör vi veckans challenge. Gör vi det? Ja. Nej. Det gör vi faktiskt. Kanske vi gör. Gör vi typ alltid när vi har en gäst. Ja. Ja. Och vi kör den sist idag, av en anledning. Ja. För det kommer gå hett till. Ja, det är ju... Ja. Ja, det kanske det gör. Ja. Veckans challenge är chokladroulette. Chokladroulette, ser du. Det är precis vad det låter som. Det är roulette fast med choklad. En av chokladerna innehåller väldigt choklad. väldigt het chili. Så att en av 12. Chokladroulette. Så alla andra är choklad, helt vanlig choklad och en är glödhet chili. Det är gott. Mm. Får jag lukta, Anders? Nej, det får du inte. Jo. Nej. Nej, stoppa upp den nylle på mig. Mm. Vad skiten luktar. Ja. De är formade som kulor, vilket är lite lustigt, eller? Ja, kulor, det är... Jag vet inte, de är inte så runda. Det är patroner. Patroner, whatever. Ha. Ja. Nej, men ska vi alla är numrerade så vi börjar snurra på det magiska hjulet så får vi se vem som får chilin. Nu snurrar jag, alla damer och herrar. Jag snurrar nu. Kolla här. Jag kollar. Duktigt. Men ska de se någonting när du håller den vinklad så?
Jag fick... vad fick jag? Skitsamma. Fem. Fem fick jag. Mm. Varsågod, snurra. Nej. Snurra ditt hjul. Mitt hjul? Fick, jag har ingen riss, sista jag kollade. Fick nummer fem. Så det bra, eller? De var jobbiga att snurra. Yep. Och jävlar vilka snurra fick. Du fick nummer åtta. Åtta. Varsågod att ta en åtta. Det var helst så jävla åtta ni höll på med nu då. Det här kanske blir världens kortaste challenge, det vet vi inte. Okej, jag snurrar. Kom igen. Fick jag blev väldigt sex. Klenigt här nu. Sex. Där är sex. Där är sex. Okej. Är ni redo? Var det någon som fick med en hål i? Alltså alla har typ hål i sig. Okej, är ni redo då? Okay. Alla tar varsin tugga. Ja, klara, färdiga och... Nej, ingenting. Jag tror jag kommer undan. Jag med. Alla kommer undan. Fan också! Men jävligt gott var det faktiskt. Så det är bara. Sex var redan tagen. Sju tagen. Nej. Nej. Då tar jag den. Varsågod. Oj, sorry. Fortsätt snurra. Fortsätt snurra. Tills du blir bränd. Men, sex igen. Åtta. Den var också, den var också tagen. Fortsätt snurra. Keep spinning, my son. Fyra. Ja, fyra. Okej. Okay. Det där med hål i. Men sluta och noja dig. Ja, jag kommer dö. Okej. Okay. Are you guys ready? Ja, nej. Klara. Färdiga. Och kör. Jag kom undan. Jag tror jag kom undan. Jag kom inte undan. Åh gud. Du måste inte be, eller? Käften, jag kan inte. Fy fan. Ta vatten. Ja då, Anders. Hur känns du att ha vunnit? Försöker vi brösten då? Alltså första gången jag vinner någonting, men jag vet inte om det var riktigt. Okej, det började. Fast vinner du när du förlorar? Okej, jag tror det lugnar sig lite. Du fick ju ändå choklad. Jag stoppade inte i mig hela, så jag tror jag klarar mig. Vill ni smaka eller? Ja. Mikael är modig man. Helst inte. Det tar verkligen en stund innan man känner... gud, det kommer tillbaka. Det verkligen brinner i halsen på. Ni passade på att smaka ni också. Ni tyckte det var gott? Ja, jättebra. Jag hatar starka saker. Ja, jag också. Eller ja, hata är väl ett starkt ord. Jag är inte så förtjust i dem. Men jag tycker de är ganska starka. Det var veckans challenge. Och... Ja, det var det. Förlåt, nu avbröt jag dig, vad sa du? Jag sa att jag tycker om ganska stark mat. Jag brukar inte äta upp alla pepperoni sånt på pizzan. Ja, det brukar du faktiskt göra, du är ju sjuk. Ja. Men sjuk i huvudet allihopa. Min hals. Ja, det var allt för den här gången. Det var det! Det var det, yeah! Hej! Glöm inte att gå in på Facebook och sen subba... Subba! prenumerera på oss på YouTube. Gå in på Facebook, din subba. Och sen på YouTube också kan ni prenumerera på oss. Eller som man säger, subscriba, som man säger. Vet du. Tryck här då, för fan. Går att skriva till Twitter. Twitter finns också. Ja, Twitter finns också. Och så kan ni slutligen, för er som bara... Den här chilin, om ni inte har något emot. Ja, precis. Du modig kille alltså. Modig kille. Har lite män här inne. Och för er som inte vill se, men gärna höra oss, finns vi på SoundCloud. Vi finns på SoundCloud också. Yeah. Och länken finns under denna video, så ni vet om det. Yeah. Och är det någonting som ni fattas, bara säga till, vet du. Bara fattas. Dra en sväng för B, vet du. Ja. Är det något ni undrar över, eller något ni vill att vi ska diskutera, så skriv en rad. Eller två eller tre. Fem. Helst fem. Tio. Fast det går inte att skriva så många rader på Twitter. Okej, då fem. Ja. Men tills vi ses nästa gång, samma tid, samma kanal.
Tjockisen! Det där med alien, för vad handlade det om nu? Det var ju porrfilm i rymden. Porrfilm i rymden, så var det. Ja. Men varför ska de spela in den i rymden förresten? Ja, men det är, alltså, det är ett outforskat område liksom. Alltså... Eller det gravitationslösa tillståndet. Ja, men folk vill veta, hur är det att ha sex i rymden? Hur fungerar det? Hur gör man? Hur, alltså... liksom, gravitationen här nere är ju till en viss hjälp när man har sex, va? Hur gör man i rymden? Ja, då får man ju använda sig mer utav musklerna när man ska... Du vet. Ja, det blir mer motion så. Ja, precis. Ja. Ja, men det blir så slow motion. Varför ska det bli slow motion? Ja, varför ska inte göra det så här på något? Ja, men det är typ så här, gravitationen är så... The gravity pull. Alltså, det är ju ingen gravitation. Hastigheten är ju beroende på hur snabbt de drar sig till varandra. Då får man typ greppa varandra och liksom... eller någonting. Okej. Ja, gör så. Du kanske känner till det. Men jag ska inte ut i rymden. Jag behöver inte göra så. Jag kan göra det på normalt vis. Du känner till det ganska väl. Vi är faran. Alltså, fast du har ju sagt att du är frivilligt till att åka till Mars och starta en koloni. Ja, precis. Jag tycker inte det. Jag gör det inte med flit. Han som gör det. Det med alien, det var inte om ass probe, va?